Hej och välkomna till avsnitt 11 av Tillbaka till nästtiden. Och idag ska vi spela Chippendale. Ja. Det blir spännande, tror jag. Vad vet du om Chippendale? Inget. Förutom att Piff och Puff har du sett på julafton när de klär granen. Eller? Det var inte illa. Det är ju de två. Vi tittade ju faktiskt för Chippendale Rescue Rangers. Det är ju ett barnprogram, tecknad serie som jag tittade på när jag var liten. Jag tror det var förra helgen som jag visade ett avsnitt av det. Kommer du ihåg det? Tyckte du att det var bra? Tyckte du det? Kommer du ihåg att sluta? Nej, för du somnade. Jag vet inte om du tyckte att det var så bra. Ja, det gjorde vi faktiskt. Nej, du la det och sen sov du. Ja, ja, tänkte jag. Jag vet inte om det finns så mycket mer att säga, William. Ska vi dra igång? Ska vi dra igång det? Och då får man sätta i det. Sådär! Som ni ser då, så kan man köra två player samtidigt. Och det är det vi ska göra idag. Vi ska spela den här tillsammans, så du får plocka upp din dosa. Och det där är ju då räddningspatrullen. Vi har Oskar är den store. Sen har vi Pernilla, tror jag hon heter, tjejen. Och sen är det Piff och Puff. Och sen är det... Jag heter Flugan nu igen. Det kan jag inte komma på vad han heter. Grön fluga. Ja. Spyfluga kanske. Där står det vad han heter. Sipper heter han, Flugan. Sipper. Sipper. Han är medhjälpare i spelet. Han kommer vi få se sen. Åh, en jäkla lång inledningstext. Jag skiter väl i vad det handlar om eller hur vi spelar. Sådär! Där har vi våra små kamrater Piff och Puff. Du är Puff och jag är Piff. Hur vet du? Jag är ettan, han som hoppar nu. Och du är han som hoppar nu. De här äpplena och lådor och sånt där kan man plocka upp med ett B. Om du går mot den, tror jag, och så här. Så de lådorna kan du plocka upp och kasta, och du kan även gömma dig i de lådorna. Så om du håller inne neråt så gömmer man sig i lådan, och om en fiende går på dig så dör den. Äpplena är ganska tunga och bära. Du ser han svettas när man bär. Alla de här, du ser när man plockar en låda så kan det komma fram stjärnor. Det tror jag är extra liv. Och om man pausar så ser du här att här står det F. Det står för blommor eller flowers på engelska. Och det är väl typ pengarna i Super Mario Bros, tror jag. När man får 100 så kan man få extra liv någonting, jag vet inte. S står för stjärna och... Star. Ja, jag vet inte riktigt vad den gör om jag ska vara helt ärlig. Och P är nog liven, tror jag. Lite osäker på det där. Men du, varför sjunger ja, det på mig? Jag bara... Det var för mig. Har man en stjärna? Men i alla fall, ett bra knep är att liksom plocka upp lådor och gömma sig under dem när det kommer fiender. Om man kan plocka upp lådorna och stå på dem, det verkar inte gå. Jag dog. Ja, nu kommer du där igen. Han dog inte. Så ser du att vi har liv där uppe. Tunna och texten kan man bära tunna. Vill du ta Sipper eller? Sipper? Ja, han.
får du bara spränga mig för att hantera alla fienderna. Nu måste, du får inte nudda de där blixtarna på trådarna där. Han försvann! Mm. Men jag tar. Fan, det är ju lite irriterande. Om du står i vägen när jag försöker kasta mot fiender, då är det du som tar stryk istället. Det är lite dumt. Men jag försöker. Ja, jag sa bara att det var lite dumt. Jag tror vi kan hoppa nu. Nej, jag dog! Den? Åh! Mm. Oh! Första delen är klar. Oh no! Är vi inne i ett skafferi? Det ser ut som att vi är på något labb eller någonting, va? Massa provar och grejer. Man ser att han hoppar rätt högt ändå. Det här är ju... Här ser du då. Här kommer jag inte upp. Då måste man använda sig av den här. Ja, då är det synd att inte du ville vara med och spela. Här kommer någon Zipper. Nej, och en ost. Vem var det? Det var han, den där. Ja, han var ost. Det ser ut som att han har en borsta på honom. Tror jag kommer klara? Nej. Tror inte? Jag skojar bara till. Suger då? Nej. Han var inte skitsvår, var han inte. Så det gick ju bra faktiskt, du. Här är en bonusbana nu. Ja, det är bara jag som får göra den här, för det är inte här. Där fick jag ett extra liv. Fat Cat, det är ju han vi jagar. Han är ju slutbossen. Här då har vi en liten världskarta. Och det konstiga är då att det finns två vägar och går man neråt. Då är det två banor, men går man uppe, då är det bara en bana. Men du får visst inte vara med förrän jag har dött alla mina liv, det verkar ju lite konstigt. Vi kan köra annat liv nu då, om jag dör, men inte får alla mina liv borta så kan du köra. Den där vill man nog säkert ha. Hörru. Extra liv. Kan man kasta upp att den andra är emellan? Den här är lite roliga. Vattenkranen, så måste man hoppa på dem och stänga av dem. Det var så roligt i sig. Eller jo, hur många kran finns det? Jag kan ta ett pysselitet kök. Jaha. Tråkigt avsnitt, bara sitta och glo på min kron. Ja men, jag kan inte hjälpa att du dog. Ja, ska jag dö med flit bara för att du dog eller? Ja? Nu dog jag. Men nu kan du få köra en gång. Får jag sitta och glo? Du kan bara hoppa på handtagen och få knapparna över grytorna. Jag kan inte gå mitt i grytorna. Jag måste ta i luften på Mario. Lite tur. Men där kommer jag ta i grytor. Akta dig med den då. Men den var fan blandigt. Ja. Game over, nu vill du tillbaka då, antar jag. Continue. Yes, här är vi. Får vi börja från början på den banan i alla fall. Nej! Ja, det är lite rökigt där faktiskt. Det var en bil! En bomb, eller? Varför en bil? Men inte bil. Det kan det väl göra, vad bil innan nu, sommar. Där är ett P. Undrar vad det är. Nu har jag ett P där ute. Jag vet inte vad det betyder. Titta. De där klär ut sig och ser ut likadana som vi. Kolla nu. Där är bossen igen nu. Jag fick trillan. Allvar. Med huvudet.
nästa utomjordningar kommer. Nu är jag törstig. Det lät som någon pinsade bakom. Vi ser om jag kan klara den här eller? Det kommer du. Ja. Det gick du. Den med. Ska du köra? Yes! Det är nog dumt att gå in i den. Ja. Men vad det där P står uppe för, det kan man undra ju. Fuck you! Titta, där kommer stjärna för mig. Extra liv. Han är de två är för fyra. Just det. Den där kaninerna som drar i mattan är lite fyndigt tycker jag. Jävlar, nu dog jag igen nu. Sen ska jag kul är de där kaninerna. Sen kommer jag. Träffade hon och skjuter honom utan att hoppa. Här var en ny fiende, ser du det? Ett, två. De här knapparna som är, de ska man stänga av så. Nu är den avstängd så nu kommer det inga mer sådana kulor där. Där kom den jävla kulan. Game over igen. Äntligen jag med! Jag har bara ett continue kvar och sen får vi börja från början tror jag. Från A? Ja, det här kommer inte gå så långt. Långt. Det var ju, jag trodde att det här spelet skulle vara lätt. Men jag tycker inte det var så jäkla lätt. Jag tycker det var rätt svårt. Men sluta, jag ska stå här! Nej, men jag får inte plats. Vad gör du? Nej! Jo! Jag kan få musik. Tycker du? Tycker du? Jag kan få musik. Jävla. Åh! Vad? Han bara sparkar! Mm. Det här tycker jag var lite klurigt. Och den är ju redan avstängd, så den ska man inte stänga på då. Och den är också avstängd, men den måste jag ju. Så, är den avstängd igen. Så, det gick ju. Kan jag ska komma till dig, så. Ah, shit. Det där var inte så bra. Jäkla domino. Kolla, sånt här dricker du! Va? Hur kunde du dö där? Är det inte? Game over igen, nu tar vi bara ett continue kvar. Ta det här sista. Sen får vi förmodligen börja från första banan. Och så fick vi börja här. Hello! Kan man göra svårt? Kan man göra svårt? Här dog du va? Ja. Och jag med. Den här ska du gå uppåt. Här är det på! Ja, här är det på. Och vad är det? Man kan gå tillbaka plötsligt. Det är konstigt. Kommer inte kunna göra förut. Jag vet vad jag ska göra. Jag ska bomba dig! Boss. Har du kommit? Den här ramlar ner en massa grejer. Och så ska man kasta på hans gula lampor där tror jag. Nej, jag dog ju! Måste du klara den här hit? Så hör du ut med alla andra bossar. Schysst då, man. Ja, man är träffade kvar. Oh, klara! Då är vi på bana F, men vi har bara typ ett liv kvar och du är inte ens med. Är vi på bana F? Ja, fiskbanan. Är vi på bana F? Nej.
Men det kommer nog förmodligen få börja från början snart. Ska jag gissa. Ett liv kommer vi nog inte så långt på. Nej, de säger det. Och det här kommer jag ihåg. När jag tittade på grannen Hiro och hans polare på Max HP och de spelade detta. Ja, Hiro. Han som vi träffade på Retro Gallery. Du vet vem det är. De har spelat detta spelet och då var de här. Och här hade de skitsvårt att komma upp. Jag fattar inte riktigt hur de lyckades till slut. Jag ska veta det. Och där. Feto! Fan, så jag kommer inte vidare. Hur ser det gå till? De försvann ju. Det var en lilla sak. Ja, det var det. Det är med. Det är med. Det här var nog mer tur än skicklighet, va? Att jag kom upp där. Såg du det, eller? Det här var helt overkligt. Jag blev helt genomsvett. Jag måste svalka lite. Svalka? Hur händer jag att dricka? Svalka strupen. Och det var den banan med. Det var ingen boss på den. Fan, visste inte vi skulle komma så här då. Ja, men så tar jag inte den. Så tar jag ju ut. Det är alltid ett extra vid där uppe. Nu sa hon så här. Bra jobbat. Ni är snart framme vid kasinot. Vi är på sista banan. Tror du att det är sista banan, va? Nej, men alltså på denna världen. Jag tror att man ska spela någonting, eller? Gud! Ska vi gå? Kasinobanan nu. Och han som tog det. Han bara. Det går rätt bra för mig där, ska jag säga. Nu springer jag omkring uppe på lamporna här nu. Fick inte ta på lådan. Nu är du. Ska man hålla inne? Ja, det är klart man ska hålla inne. Kan man bara skjuta. Har du kommit hit nu? Nej. Nu är det någon boss, ja. Han kastar citronen! Det bara kommer fler och fler på honom. Men vad fan? Ska du gå? Akta taggarna i marken nu. Alltså, du kastar honom. Måste du hålla inne uppåt och kasta på honom. Du måste ställa dig under honom och kasta. Men samtidigt akta dig för taggarna här. Varför dör man av sådana frågor? Men grejen är att man dör ju utan att jag nuddar de där taggarna, tycker jag. Fan, inte ens nära. Ja, nu bara gick jag ju på den i och sen. Jag får inte gå för nära. Ah, men vad fan? Hur många gånger ska jag kasta de här jäklarna åt sidan?
Stå här en stund så att han kastar dit och sen så går han dit och kastar. Han bara. Nu ska vi se då. Oj, nu ska vi samla låda här igen. Varför är det alltid du som har tittat? Ja, för att det är jag som klarar barnen. Nu ska vi se. Min zombie! Han kastade blommor på henne. Sådär, nu flyger vi iväg med rumdagget. Det är vintergatan! Flyger ner igen. Vad gör han? Kastar han tårar? Han gråter på oss. Eller? Nej. Varför går du igenom honom? Varför skulle du inte hoppa ner en våning till? Kan han bara... Faktiskt. Jag vet inte om du hade någon plan att försöka gå igenom honom. Extra liv, jag älskar extra liv. I love you extra liv. I love extra liv. Vad heter det? Kunde man hoppa ner med lådor? Hur gjorde du det? Så... Men herregud, jag har ju försökt 100 gånger och inte lyckats. Ja. Ja, han var borta nu. Ah. Game over. Då var det tillbaka från början nu. Vad sa du? Jaha, men du, det där var ju Chip and Dale då. Nu har du fått prova på det, vi kom ju faktiskt ganska långt. Det är H, ja. Och det var ju bara 2 gånger kvar sen på spelet, så att, ja. Hade vi typ klart hela spelet då? Ja, faktiskt. Sen 2 gånger till och sen hela spelet färdigt. Så det är ju inte jättelångt, det här spelet. Jag trodde det skulle vara ABC, det skulle vara IKM och PQ, det skulle vara WXS. Ja, det var det tyvärr inte. Eller tyvärr, det är ja, ganska kort spel. Det finns en uppföljare till Chip and Dale. Chip and Dale 2 heter det. Förvånansvärt, va? Åh, heter det 2? Jag försöker så att tänka efter, men jag är lite osäker på om jag har spelat det faktiskt. Jag vet inte. Har du spelat 2? Nej. Nej, du har inte det, va? Nej. Vad tyckte du om Chip and Dale då? Det var jättekul. Det var roligt. Det var kul att spela 2-player, för en gångs skull. Sen i och för sig så dog du lite oftare än mig, så att det blev ju ganska mycket 1-player-spel ändå, men ibland var det 2-player. Mm. Du gillar ju bilspel. Så nästa vecka, då ska vi spela bilspel. Till Nintendo 8-bitars finns det... Inte, det finns ett gäng bilspel, men vad tyckte du om att spela 2-player förresten? Det var väl skoj? Vet du hur många man kan spela på det här spelet? 4, för det står ju 4. 4, ja. Men vi är ju inte 4. Nej. Hur många är vi? 2. Hur ska vi lösa detta? Vi kan bjuda in någon. Vi kan bjuda in någon, eller så bjuder vi in oss hos någon annan. Det har jag redan gjort. Vi ska åka hem till 2 personer nästa helg. Vad heter det?
till, vi ska åka hem till Robin och Filippa i Stockholm. Och så ska vi spela det här spelet ihop med dem. Heter han Robin Hood? Robin Hood och Filippa Marion. Nej, Robin och Filippa. De är två personer som har en podcast som heter Par i pixlar. Var det kul? Par i pixlar heter de. Och de har jag lärt känna lite nu på senare tiden. Och ja, vi åker upp till dem. Och så spelar vi fyra player på Super Off Road nästa år. Oh my god! Det blir en skoj. Yes. Jag måste vinna. Måste du vinna? Vi får se. Den heter ju Ivan Iron Man Stewart's Super Off Road. Och så kan man ha fyra spelare. Iron Man! Så nästa vecka... Iron Man. Ja, han kallas för Iron Man. Så kan vi säga det är inte riktigt den Iron Man, tror jag inte. Men en rustning bara. Ja. Så det tror jag blir skoj med lite fyra spelarspel nästa vecka. Eller nästa med vecka. Två andra vuxna. För oss är det nästa vecka. För er dröjer det nog några veckor innan ni får se det. Nu packar vi upp den här skiten, tycker jag. Skiten! Du är alltid jag att säga. Farväl. Ska vi säga hej då? Ja. Mm. Nej, inte än. Nej. När ska vi säga hej då? När jag säger till. När du säger till? Okej. Okay. Hur länge ska vi vänta? Hej då! Hej då!